Hallå där ute i YouTube. Det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Välkommen tillbaka till ännu ett avsnitt av The Legend of Zelda: The Wind Waker. Förra avsnittet fick vi Iron Boots och lite rupees. Sen tog vi oss hit till Gale Island, vilket var vår nästa destination. Och i förra avsnittet, i slutet, så hade jag ingen aning om hur man förstörde detta. Tekniskt sett så kom jag faktiskt på lösningen. Bara det att jag hann aldrig att utföra det, så att säga. Men jag tänkte ju så här: jag undrar om man ska banka på den med Skullhammer. Och sen satte jag en fel knapp, tog av mig Iron Boots och flög hela vägen tillbaka. Och sen glömde jag bort att prova. Så ja, det är helt enkelt Skullhammer man ska använda där. Yay. Och här har vi nästa sån här sten. Yeah. Upp, upp, ner. Höger, vänster, höger. Nu jävlar kör vi. Upp, upp, ner, höger, vänster, höger. Vänta. Upp, upp. Det där var imponerande. Jag fattar inte hur jag lyckades hinna med det, men det gjorde jag. Och vi lärde oss Wind God's Aria. Yay. Är det bara jag som tycker att den här pågen ser ut som en kokiri? Fado of the Kokiri tribe. Wow, det var till och med en kokiri. Och det är samma sak som med den andra sagen. Sådär ja, dags att hitta personen med det instrumentet. Och jag vet exakt var han är. Eller, exakt. Kanske är att överdriva, men jag vet inte på ett ungefär var han är. Okej, dags att wakea vinden. Oops. Oops. Det var inte den låten jag skulle spela. Jag är förvirrad. Ner, höger, vänster, upp. Ballad of Gales var det ju jag skulle spela. Och nu ska vi till Forest Haven. Hoppas jag. Yay! Var lugna. Om jag skulle gå till fel ställe så klipper jag ju självklart. Det är ju inte mer med det. Man kan ju redigera videor av en anledning. Så ja. Forest Haven.
Jag är tillbaka. Gissa vad Makar var hela tiden. Ja, spoilers, den Makar. Han var precis i början här, bakom ett vattenfall. Vattenfallet är här tydligen. Fast man kan inte simma in i det. Så vad måste vi göra istället? Ja, vi måste göra något sånt här. Sen lite annat, typ... stopp. Sen... och svinga. 1, 2, 3, 4. Och vi är här. Makar, ditt jävla... I alla fall. Sen kanske jag borde komma ihåg låten också. Upp, upp, ner. Höger, vänster, höger. Nej. Nej. Hur fan kommer jag ihåg den låten? Ja, ja. Tydligen kommer jag ihåg den. Skojar de med mig? Äntligen. Wow. Hur kommer jag ihåg den? Den här måste vara mycket lättare att komma ihåg än vad de andra låtarna har varit. Aha. Så så att nu har vi Makar med oss, tror jag. Ja, han sitter på huvudet. Har jag. Då måste vi helt enkelt tillbaka till där vi lärde oss sången. Ner, höger, vänster, upp. Men jag tänkte på det. Den här rasen som Makar tillhör. Så de var helt enkelt Kokiris från början. Sen blev de till... Vad det den här rasen nu heter, jag har faktiskt glömt. Det var också något på K. Men jag kommer inte riktigt ihåg vad det var. Spännande. Så fiskar blev till fåglar. Människor blev till... små träsaker med löv på ansiktet. Spännande. Och Goron har drunknat. Så it's pretty great. Just det, ja. Det är detta hållet vi ska åt. Dags att ändra vindriktningen, känner jag. Om det inte redan blåser norrut, det vill säga. Ja, bra, det blåser redan norrut. Då kör vi. Om King of Red Lions ville lyda mina kontroller, det vill säga. Blåser det fortfarande norrut? Ja, det gör det. Mot Gale Isle, eller vad det nu heter. Du.
av och sur jag är över att det dröjde så lång tid för mig att hitta Makar. Men, jag hittar honom i alla fall. Och ni slipper ju se det. Jag kommer klippa ut en jättebit ifrån det. Alltså verkligen en jättebit. Så ni slipper se det. Det var bara pinsamt typ. Nåväl. Så, ja. Vi kommer helt enkelt påbörja Wind Temple i nästa avsnitt. Jajamän. Och förutom den sista dungeonen så är Wind Temple den sista. Coolt. Jaj. Du. Och vi är här igen. Yay. Och King of Red Lions babblar som vanligt. Och de går sakta in igen. Så i nästa avsnitt så påbörjar vi Wind Temple. Det här är Glad och Sur som säger tack för att ni har tittat. Hej då. Bye. Hallå där ute i YouTube. Det är jag som är glad och sur för att jag kan vara glad och sur. Välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av The Legend of Zelda. The Wind Waker. I förra avsnittet så lärde vi oss Wind Gods Aria. Eller vad det nu heter. Och vi hämtade Makar, som nu vet vad han måste göra. Och i dagens avsnitt så ska vi påbörja Wind Temple. Jajamän. Så det kommer ju bli skojsigt. Makar! Oops. Jag var så nära på att komma ihåg det. Wind Gods Aria. Och precis som i Earth Temple så kommer stenen här att explodera. Och så går vi in långsamt. Och ännu en gång så ska vi hoppa ner i en brunn. Yay! Nu är vi här. I Wind Temple. Jajamän. Och Wind Temple är också ett enda långt escort mission. Nu ska vi se här. Vad det var man skulle göra här. Åh nej, Wiz Robes. Hata Wiz Robes. Jag för mig att det var något man skulle göra. Jag måste bara komma ihåg Command Melody. Vänster ingenting, höger ingenting, okej. Makar baby. Nej, inte fly. Ja, det fanns något han kunde göra. Nämen kolla en kista. Noise.
Yay! Orange rupee. Det var faktiskt värt det. Helt klart. Kan jag dra dem här? Nej. Men däremot så vet jag något jag kan göra med dem i alla fall. Måste bara ha rätt föremål. Så det där är något man kan göra. Snitsigt. Jag tror faktiskt jag ska sätta den här till sätet. Okej, nu måste jag bara komma ihåg vad jag ska göra här. Åh nej, Stalfos! Really? Ni har en Stalfos i första rummet? Seriöst? Var tar huvudet vägen? Där är den. Really, en Stalfos i första rummet, verkligen. Ja. Och hej här, redan första Cheatelen. Så ja. Det lär bra att bara låsa upp den i alla fall. Så. Där är det. Makar, my boy. Det var åt fel håll. Okej, så där är ingången. Nu blåser det inte där längre. Aha. Bra. Bra, bra, bra. Så nu fattar jag vad. Nu vet jag vad jag ska göra. Så, ja, sådär. Så, jag menar, det var ju kanske inget jättesvårt pussel. Det dröjde bara lite tid för mig. Jag vet inte varför. Men det är för att jag är trött idag. Så, Wind Temple när man är trött, det är inte bra. Ja, just det. Det är de här. Kul! Kul liv. Jag glömde ett litet tag bort hur man besegrar dem. Varför har jag eldpilar? Goddammit. Jag vill inte ha eldpilar. Jag vill ha vanliga. Märkte inte ens att jag hade eldpilarna för mig. Och jag vill ha spike traps här inne.
Vilket är skoj. Måste älska spike traps. Makar, du är för liten och du smälter in i omgivningen. Man ser ju inte dig. Ah, förlåt. Jag tror jag har druckit för lite idag. Känns som det. Låt oss plantera lite träd. För jorden behöver mer träd med tanke på hur mycket vi har skövlat. Jag menar, vi måste ju få syre. I've got bad feeling about this whole rigmarole. Whatchamacallit. Så odlar vi lite mer träd. Sådär, ja. Och nu kidnappar de Makar. Så nu får jag helt enkelt klara oss utan Makar ett tag. Men det som är bra med det är att vi slipper hela den här grejen med escort mission. Åh, nej. Inte nej. Boomerang, snabbt. Nu behöver jag inte Wind Waken längre. Link, I'm over here. Okej. Okay. Men jag kan inte rädda dig ännu. Nej, det kan jag inte. Så jag kom nog precis på vad dungeon-föremålet är. Tror jag. Om jag tänker på rätt sätt så vet jag vad dungeon-föremålet är nu. Nej. Okej, vi hade en spike trap där. Nej. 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 Inte en floor master. Inte här. Inte i det här trånga utrymmet. Japp, jag tänker fortsätta att köra med min strategi att bara spamma pilar. Och så ännu en floor master. Of course. Okej, det där funkade bra. Så ja. Nu kommer det nog funka bättre. Förhoppningsvis. Det gjorde det.
Joy pendant. Ja, jag blir ju inte direkt joyful. Kunde de inte gett mig en rupee istället? Eller åtminstone någonting annat. Jo, det var därifrån jag kom. Här måste vi spela ett instrument. Så jag tror vi alla kan hålla med om att det här är fel håll. Aim. Okej, det är en dörr där borta. Hur missar jag den dörren? Hur lyckas jag missa den dörren? Hur? Nåväl. Just det, de här sakerna känner mig igen. Hette den där dungeonen vid Forest Haven, hette den Forbidden Woods? Nej, jag har ingen aning. Okej. Jag förstår vad jag måste göra. Om jag kan hitta rätt väg tillbaka, det vill säga. Det här rummet är förvirrande. Var kom jag ifrån? Härifrån kom jag. Okej. Så låt oss göra det som jag tänkte på. Det här kommer nog inte funka. Turn around every now and then. Okej. Och jag hör en whistrobe, såklart. Det där var fel knapp. Nej, Wizrobe, lämna mig fri. Fota Link. Faster. Lås. Schneller. Alltså. Oh. Wizrobe, jag hör dig. Men jag ser det inte. That scares me. God damn it, Wizrobe. Damn it. Vi får en kista i alla fall. Det är alltid något. Oh, kartan. Noise. Vänta lite, bara jag som har tänkt på att det är något skumt här. Jag hade kartan redan innan jag fick kartan. Så liksom, what? Jag hade kartan innan jag ens fick kartan. Hur gick det där till? Ja, ja. Spelet glitchar. Yes, underbart. Oh, shut up, Wizrobe. Shut up. Wizrobe. Så är du hela vägen där borta. Damn you, Wizrobe.
bara jag som hatar Wizrobes. Åh, oh, magi, det behöver jag. Och ett hjärta också, nice. Och sen blir jag träffad direkt efter. Så det är ju bra. Åh, oh, shit, de kommer att skjuta mig ur luften. Det där var för nära. Oh shit. Det var länge sedan vi behövde hantera P-hats. Bara ett tag sedan. Okej, så. Aha! Nu kan vi komma längre ner. Noise. Sitter jag fast här nere? Ah, det hade varit tråkigt. Nästa avsnitt tar vi oss vidare i Wind Temple. Jag menar, vi kom i alla fall en relativt bra bit på vägen. Kanske, eventuellt. Det här är Glad och Sur som säger tack för att ni har tittat. Hej då, bye!